Jag kommer spray in. Hallå? Ja. Hallå, står du bara och stirrar där? Jag stirrar lite. Funderar på. Vad gör du? Du har inte sett något tecken än av... Jag tyckte Ri såg lite suspicious ut när de försökte smyga bakom alla hus för att gå ut i staden. Då redde jag efter, men... What? Det var falskt alarm. Jaha, okej. Okay. Han skulle bara tämpa dirt eller någonting. Ja. Men alltså, vi måste hitta Hibs igen. Vad kan han ta i vägen i frågan? Ja. Ingen mer än jag tänkte ut i staden här med, så jag redde ut. Va? Sorry. Ingen mer när jag tänkte ut i staden här medan man red iväg. Nej. Alltså, ja, jag vet inte. Jag vet inte, det känns som att när vi inte hittar dem nu så känns som att de kan ju vara vad som helst just nu. Kanske. Om historien är sann också, det vet vi inte heller. Alltså, ja. Det här kan ju vara att Linda kanske dödat Hibs. Ska covera sina tracks. Jo. För allt vi kan veta. Men den där storyn med pirater skrämmer upp mig lite grann. Vad då? Jag har lite gamla erfarenheter med pirater. Har du träffat pirater förut? Fan vad cool. Pirater? Jag blev tvungen att träffa. Kan man säga. Bant. Hur var det cool? Hur var det? Har du varit på pirat? Är du pirat? Va? Jag är ingen pirat. Jag måste fan göra mitt guld alltså. Jag kan inte... Är det du som är Jonas? Jag är inte Jonas. Är du som är Jonas bröder då? Jag blev kidnappad. Jonas bröder? Är det de som spelar band? Ja, det kanske är de som har tagit Hibs. Ja, kanske. De kanske spelar hemsk musik. Vi får kolla ifall Linda har hört någon musik. I alla fall, back to business. Ha det bra, hej då. Yes, yes. Mm. Men, vad snackade ni om precis? Vi pratade mest om Hibs, vad han kan ta tagit vägen. Och Sprayn är väl lite osäker på om storyn är sann eller inte. Vilken story? Om pirater och allt det där, eller om Lind har gjort någonting mot Hibs och bara försöker dölja det eller någonting. Vad tror du då? Jag tror, eftersom att han nämner pirater och jag har träffat pirater förut, så jag litar på Lind att den står där sen. Mm-hmm. Men vet du vart piraterna är någonstans då? Ingen aning faktiskt, de kan vara... Alltså, de skulle kunna i så fall finnas där ute vid vatten eller havet där ute. Men ingen aning. Mm. Nej, det låter konstigt. Ja. Mm. Vi får se om det dyker upp något mer bevis som kan föra oss vidare i jakten på Hibs i så fall. Mm. Just nu känns det som att vi inte har så mycket att gå på. Den kan vara till vilket håll som helst. Visst, kanske ute i havet, men havet är stort. Ja, vi får låta... Linn får vila lite också. Han kanske kommer på någonting mer efter sen. Ja, vi får göra det. Ja. Jag ska springa vidare och hålla på med lite business nu, ska vi se. Jag ska till samma håll som du ska. Ja, okej, då springer vi tillsammans och håller hand. Vänta, vad är alla? Är de vilka? Jag vet faktiskt inte. Jag tror de alla är väl på kasino. Okej, så Hibs har precis blivit kidnappad och alla sticker direkt till gamblemaskinen. De måste spela bort det. Okej, det är klart. Vad är det som händer här? Okej. Det kan inte funka en fjärde två gånger i raken. Det kan inte funka. Okej. Nu, det här är en gammal strategi nu. Ja. Det är från, du vet, han är från öknen, Peter, du vet. Ja, just det. Peters farbrors pappas nästkusins mors sons dotter hade en leksak som hette Pang Pang! Som du säger Pang Pang! När du slänger in den och tänker på din släkt så vinner du. Okej. Okay. Jag kan sås inte. Tja. Är alla här? Ja, tydligen. Hibs har blivit kidnappad och alla sticker direkt till gammelmaskinen. Jonas! Känner du Jonas? Vänta, vad är det? Bara för att jag har en... Linde är spårlöst försvunnen. Ja, i låten. Ska du inte låta andra få spela? Han skulle gå och vila. Okej, jag testar ett minut till. Men... Jag kör på min strategin. Ja, jag tänker på min släkt. Vi får ju lösa detta, vet du. Bang, bang! Ja, jo, det är sant. Vinner du nu så stänger vi fan av.
Ja, då... Nej! Då... Nej! Det här är så känsligt. Man måste gånger. Tänka på släkten riktigt. Ja. Det måste vara äkta kärlek. Just det, okej. Okay. Ska jag tänka på min släkt riktigt, riktigt mycket här. Vi bara läser varför Hibs är borta och ni bara gamla. Jag tänker så att jag inte står här och gamla när Hibs är borta. Nej, jag kan inte sluta tänka på Lind och Hibs. Ja, alltså det... Jag blev väldigt nyfiken när han säger pirater. Varför det? Jag har träffat lite pirater förut, så jag bara mest rädd att om det är samma pirater han pratar om. Okej. Va? Okej. Okay. Jag har råkat ut för lite pirater förut. Whatever. Jag vill också lösa Hibs. Hallå? Jag vill jättegärna, jag vill också tänka hårt på vem Hibs är från, vart han tagit vägen. Ja, men vi kan inte göra någonting utan att Lind är med och pratar. Men var är Lind då? Och vart tog du vägen? Jag har letat efter honom. Jag kollade i alla hans kistor för att se om han hade något konstigt i kistor, men det hade han inte. Och så har jag kollat hans tunnlar ifall han var där inte. Ja, jag vet inte heller vad jag frågar om. Hej! Tja. Hej! Hej. Hur går det? Ja, vi försöker hitta ledtrådar, men det är svårt alltså. Mm. Har det någonting att göra med Rishets? Nej, den var borta sedan innan tror jag. Det upptäckte vi precis innan det kom och skrek så här att folk var borta. Lind kan ju inte bara vila, alltså. Men har han? Jag har gjort bort mig igen. Va? Vad händer nu då? Jag är så pinsam. Det vet vi, men vad har hänt nu? jag håller på att säga fel ord hela tiden. Kan inte säga A och inte säga B. Nu kör vi. Ja, fast ni vill inte att jag säger B. Säg vad du gör! Eller vad som händer? Jag misstolkade någonting väldigt rejält åt fel håll. Oj, det gnisslar i knäna på mig, hör du? Ja, jag hörde det. Hon måste olja de där knäspårarna faktiskt. Nej, jo, mina knän. Squeak! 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 Du kan få en leramask så att du kan lera ner dem. Tack för att ni tar. Snyggt där. Tackar. Jag fick den inte. Så det var orelevant vad jag försökte göra. Kan jag få lite pump på den här? Köp lite drejka. Drejka? Jaha, drejka. Nej, ge min! Gurglar ni alltså? Båda två kanske. Samtidigt. Drejka. Åh. Vad händer vad är det du håller på med? Nu är det någon som måste hålla mig här snart alltså, för jag håller på att spricka. Ska du köpa lite flyttar gloten ut utan att säga något. Och så är det någon annan som börjar sälja dricka mitt emot min dricka. Dig. Va? Alltså du kan ju inte säga att det här ser likadant ut. Ja, okej. Okay. Var är... Okej, okay, nu kör vi skylt för skylt här. Matemus Bankförsäkring AB. Alltså. Matemus Saloon AB. Nästa skylt. Vad står det där? Försäkring, 9 exklusiv dricka, 9 guldmynt, ja, omfrittryck, 2 guldmynt. Det är exakt samma färg på allt ju. Nej, det är kanske samma färg, men det här bak i alla fall inte likadant. Okej, ska vi göra den här leken? Släpp dynamiten. Nu har jag haft det upp till hit nu. Så nu lugnar vi ner oss. Det är lugnt, du kan få rea på drickan om du vill. Hur fasen kan det vara lagligt att ens partner lämnar en ensam i ett boende man inte vill bo i och sen den som äger det här boendet går och säljer samma saker som jag gör mitt emot det jag gör? Va, har du sett på den här? Den ser inte alls likadan ut som din drika. Martin, du kan få bo på kasinot. Jag har redan ett nytt boende, men jag är fortfarande sårad. Okej? Okay? Och jag ska ha min duell mot Gloten eftersom att han sårade mig. Och sen så måste jag nog faktiskt ta och duellera Stamsite här också. Marre, förlåt.
Men gör det samtidigt. De två mot dig i en duell. Samtidigt. Men jag har inte gjort någonting. Oh. Det blir spännande. Det kunde inte sticka under stolen att du har härmat exakt varenda block här. Alltså ja, bara för att jag råkade bygga samma block så betyder inte att jag härmar. Det känns som att han inte är TNT. Du har inte ens börjat än. Hallå. Håll i den. Kom igen. Det här blir historiskt. Två mot en i en duell. Det har aldrig setts förut. Innan jag ger dig dynamiten så ska jag bara läsa här. Det här är lagboken. I paragraf 38c, sektion 58.3, så står det här att ett partnerskap innebär alltid att man delar på allting. Och bryter någon det här, då är det duell till döden som gäller. Vad har du köpt den boken på Toys R Us eller? Jag vet har ingen lagbok, alltså fysiskt. Jag vet att det är folk som har refererat till lagboken tidigare, så det är. Det är bara du. Det betyder ju inte att det inte finns en lagbok. Ska det bli duell eller inte här? Jag har sårade känslor, och om det är någonting som betyder någonting i den här staden så är att om man har sårade känslor, då är det duell som gäller. 3 2 1 0. Akta dig Hubbe. Du får inte bli skadad. Det är lugnt. Jag ser ingenting. Vi kan dodge. Shit. Jävla spännande. Vad händer alltså? Vem kommer falla? Mattenbund pushar. Han pushar. Han lägger pushen. Nu måste du ta bort. Det var en bra business medan det varade. Har det bra. Wait. Det är ingen. Du hade till och med bättre kläder på det. Och han har fuskkläder på sig. Skulle vi ta av kläderna? Men det är vilket liv hade du kvar? Jag hade tillräckligt med liv för att slå dig en gång till. Jävla skit. Okej, jag tar river den. Ja, behövde inte pussa honom. Nej, det var fel. Vänta, kan jag säga efterkyss? Och den. Men vad fan, jag vill inte ha jävla puss. Får du ändå. Jag vill hellre bli skedad. Ja, vi alla vill bli skedade. Jag men din part är väl ris? Du kan ju skeda ris. Har du gett upp på Ibs eller? Du vet inte vad jag ska göra med Ibs. Jag sörjer med min honung. Han kanske bara vill vara i fred den där Ibs. Har ni kommit fram till vem som har vunnit eller förlorat pengar och allt vad det var? Nej. Ja, vi vet väl vem som förlorat pengar, men inte vem som vunnit det. Jag är trött av en rörmucka, så jag bara kan inte tänka. Brukar en rörmucka vara trött? Ingen aning. Jag försökte bara jämföra mig med någon. Jag är också jävligt trött. Men jag relaterar inte till någon. Rörmockare är närmst, så som jag känner. Men fan glot, det betyder att du är ovän med Mattemö nu va? Ja, han är mitt main suspect. Han gick ju på mig som fan hela dagen. Snodde mig. Ja, men det enda jag tänkte säga var att då hade vi kunnat göra business om du vill. Vi har ju alltid gjort business. Jag har ju gjort business med dig bakom Wigga hela tiden. Ja, jag ser. Varför åkte geväret fram mot mig? Nej. På tal om business, vad hände med våran? Den lagd på is eller ris eller något sånt? Va? Den blommar ju väl för fullt. Ja, men har vi fått något mycket sales liksom? Nej. Ja, grejen är att folk kanske inte köper lika ofta. Kanske att de inte dör lika ofta. Ja, vi får nej, se det till sant, att folk fler, dör. Eller? Jag menar måste se till att folk dör. Snackar de borta? Vänta. Hallå, du där? Nej, han var inte där. Sus.
Han har ju rivit hela jävla min saloon. Dragit kniven mot allt. Oh, det där igen. Igen, det ja. Det ser jättesnyggt ut. Jag vet inte fan om det där passar in så bra. Det är så en himla stor kontrast jämfört med allting annat. Fast han missade lite grann. Ja, men vad fan, du... Du kan inte sabotera ännu mer, vad fan! Du borde också sitta i finkan, Lin. Vadå, se snyggt ut. Ofta har han inte borta bordet när han skulle riva det. En anledning varför jag satte ut en lampa med en trappa på det sättet var ju för att det är exakt likadant här. Även fast man inte tänker att det är en trappa här så är det ju en trappa här. Men det ser ju bra ut här. De kanske tänkte på att det här var de lådorna. Japp. Yep. Varför ska saloonen hålla i liksom duellelådorna? Det var varit så. Ska verkligen Batimus försäkrigare ta hand om det? Ja. Alltså det känns ju som att den enda personen som gör hyss i den här staden är också den personen som säljer försäkringar. Ja. Det känns ju lite som så här counterintuitive alltså. Ja. Eller kanske det han tänker. Han kanske tänker bara, köper ni försäkring så är ni försäkrade av att inte bli bifallen. Alltså jag liksom. Blev ju inte det. Jag visade min försäkring när någon hade, vad var det? Exploderat ett hus. Så jag tror det var då. Ja. Slutar inte med att det var han också. Eller kom vi aldrig fram till vem det var som sprängde upp ditt hus? Jag tror det var Matti. Ah, jag ska inte förvåna mig alltså. det är så här, Mattemum gör så mycket kriminella grejer att ingen annan har ens tid att vara en tjuv för att vi måste lösa alla hans andra. Alltså känns det inte lite också som att han liksom, han gör ett brott och sen så löser han upp det, sen döljer han dig någon gång och sen så gör han ett nytt brott och så allting går i ett mönster. Och vem, ja. Var det inte någon annan kriminell i den här staden som hela tiden gjorde ett mönster hela tiden? I am Golki. Men han har ju faktiskt 100% av brudarna nu och en lyxhus liksom. Fråga Bumbi hur många han kommer få. Eller han kanske måste lämna staden först och sen komma tillbaka för att vara brudar. Jag tror det är en sån grej. Fast det beror på hur bra man lyckas också. Han kanske bara lyckas med så här 45% av brudarna liksom. Sluta dra sönder alla mina pelar i hela salonen. Alltså. Du drar ju sönder lika mycket som Matti. Vem är du nu? Nej. Vad jo, hela här inne? Hur fan? Nej. Du har inget bevis. Jag hörde dig knäcka massa jävla sådana här med en yxa. Nej. Men nu såg jag det till och med, för fan. Nej. Inte de pelarna. Du vågar inte göra det på de pelarna. Inte de pelarna. Jag ser det över världen alltså. Polisen alltså. Nu jävlar. Vänta, jag måste fortsätta. Hallå. Du, Marcus. Måste ju fortsätta stilen här. Ja, men det gör han ju själv. Hallå. Hörru du, Lind. Det ser mot mig. Sheriff, kolla vad han gör. Va? Han gör så här med mitt hus. Vem? Lind har tagit och skalat av alla resterande pålar på mitt hus nu. Vilket är mer än vad Mattimum gjorde. Är det olagligt? Det är olagligt som fan. Han vandaliserar min property. Okej, okay, Lind. Det är fortfarande trä. Fängelset. Det är fortfarande trä. Lind. Så vadå? Alltså, om du ritar graffiti över hela min byggnad. Ja, du är trä till fortfarande vad under. Vad gjorde med mitt hus? Det var inte ens jag. Det var ju Reese. Nej, jag tycker det var utanför lagboken. Det var han som började. Okej. Lind, in i fängelse. Och kolla det här woodhuset som är här bredvid. Lind har tagit och skalat av hela huset. Men det var ju så här redan. Ja, Lind, håll på med Lind in i fängelse. Det blir livstid. Nej. Ja, det förtjänar du. In i fängelse. Nej. Gå. Jag tycker stå här. Gå. Tala om att skala träd och grejer. Är det någon som har inlogg? Nej, inte på mig. Tack. För att det kan hända att jag bygger om ett stånd och just en enda logg är vad som krävs för att liksom finisha byggnaden. Men annars så säljs det drejka.
strejka. Jag älskar på Lind i fängelse, antar jag. Men, han är äcklig. Jag vet inte vad han håller på med. Äcklig. Han har druckit från den där flaskan. Typ hela dagen. Det är gott. Jag slickar varje droppe ur den. Okej. Okej, jag drar. Släpp ut mig! Du sitter i fängelse för att jag vandaliserat. Oj. Släpp ut mig! Jag skjuter ut mig! Jag vet inte vad han ska göra. Det är ju terrakotta han skjuter mot. Ska vi stå här och bara vänta tills vi hör hans pistol gå sönder? Ah, okej. Okay. Ja.